Alla har vi någon gång varit barn. Barn med drömmar. Stora drömmar. Vissa barn drömmer om att bli astronaut och flyga till månen. Andra barn drömmer om att äta pannkakor till frukost varje dag. Men vi har alltid drömt om just en sak. Att ha Sveriges största nöjespark helt för oss själva. Att få åka alla attraktioner utan någon kö alls. Äta så mycket sockervadd och godis vi bara orkar. Spela alla spel utan att behöva betala. Sova över inne i parken. Välkomna till Liseberg. Ja, här är det. Äntligen! Det här är så jäkla fett. Ja. Men kanske ni undrar hur vi ska komma in där. Ja. Har du Jonsson här löst någon? Ja. Nej. Ja, här har vi det. Guldet. Ja, gillar ni nyckeln? Tänkte att det skulle vara en sån stor Willy Wonka nyckel. Ja. Det är en vanlig nyckel. Det där har ett klick. Nice, det här är ju... Just det, det är Halloween-tema också. Ja, det är kusligt. Wow. Vi kanske ska låsa efter oss då. Ja, kanske. Det här är ju en dröm från... från väldigt, väldigt liten ålder som man har haft. Ja. Mm. Så att nu har vi ju hela Liseberg för oss själva. Det är några som jobbar här så kommer dra igång vissa grejer åt oss. Vi ska till exempel få igång lyset på något sätt. Ja, ja, det är en väldigt kuslig stämning här. Det är liksom lite så här höstigt. Månen, fullmåne, pumporna och... Där fågelskrämmer. Fågelskrämmer. Tiden är ju knappt, känns det som. Man känner sig att man vill göra allt på en gång. Ja, exakt. Man känner sig stressad. Vi ska ju sova här. Ja, just det. Jag känner det. Om man kommer kunna sova, vi kan fylla våra magar med godis och sockervadd och grejer, tänker jag. Sova på en sockervadd eller jag. Men det vore skönt att tända igång lite. Ja, just det. Det känns ju jobbigt att det är mörkt. Mörk, det är så mörkt. Ja, men jag kan ringa och be dem tända. Jenny och Kenny och Benny är så jävla grymma som har löst allt här. The legends. Ja, the legends. Ja, de äger hela Sverige. Ja, det är det. De äger hela Sverige. Alltså de har ju nyckeln. Kenny och Benny och Jenny har ju nyckeln till allt. Kan inte om såna. Wow! Ja, det är det. Åh, nu kolla, nu börjar det annars. Wow! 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 Det är läskigt. Men nu känner jag att nu går vi bara, vi måste ha en plan. Ja, men jag tror vi har en plan, eller? Ja. Det här är Kenny. Han har precis flyttat hemifrån. Och då finns det väldigt mycket nya saker man måste köpa. Med alla sina besparingar investerade i bolånet valde han att köpa det han behövde på delbetalning istället. Han köpte nya hörlurar, ett PlayStation och en resa till Galapagos. Det Kenny inte tänkte på var villkoren, vilket är lätt hänt eftersom att villkoren för delbetalning var skrivet längst ner, finstilt. Med flera dyra delbetalningar går nu en stor del av Kennys lön direkt till räntekostnader. Och Kenny, så vill vi väl inte ha det? I Kennys situation kan Anyfin eventuellt komma in och sänka räntan och kostnaden på befintliga krediter. För i appen kan du nämligen ansöka gratis om att få sänkt ränta. Det Anyfin kan göra då är att de köper upp din skuld och sedan betalar du enligt din individuella avbetalningsplan till Anyfin istället. Med sänkta kostnader och bättre villkor. Och i snitt sparar Anyfins kunder 6 600 kronor i kostnader. Just nu är det också lite dystra ekonomiska tider. Hög inflation, dyrare omkostnader i form av mat, el och bensinpriser. Därför känns det extra relevant att tipsa om ekonomiappen Anyfin. Utöver sänka räntan hjälper Anyfin sina användare till att skapa en mer välmående privatekonomi. Ekonomiappen är väldigt användarvänlig och enkel att förstå. Den har också en massa widgets som ger dig bättre koll på dina utgifter. Att betala onödigt höga räntor och känna att alla fasta kostnader bara sveper in och stjäl tusenlappar efter tusenlappar är inte alls kul. Tack så mycket till Anyfin som valt att sponsra detta avsnitt. Det gör det möjligt för oss att fortsätta göra spännande innehåll på YouTube. Så tack! Här har vi ju Flumride, grabbar. Ja, det är en av mina gamla favoriter. Ja. Flumsplash! Flumsplash! 3 kuponger kostar det. Nej, det behöver inte. Ja, just det. Ja, det är som att vi är i hamnen. Ja. Jag har också läst Ponchos, jag tänker till nu. Jag kommer ihåg att det här var min favorit när jag var liten. Okay. Det är en bra ride, det kan jag lova. Man åker ner så... Ja, jag tycker läskigt också att Pontus står och håller koll på kontrollen. Ja. Vet du vad du håller på med, Pontus? Ja, nu så. Eller? Jadå. Här har vi en båt. Bara kliva in. Är ni redo då? Ja, nu sticker vi. Du skjutsar iväg oss. Jag skjutsar iväg. Ja. Wow. Hejdå! Hejdå! Kan stocken välta eller? Jag vet inte. Jävlar. Jag vet faktiskt inte vad som kommer hända. Jävlar. Oh, där är ju en annan stock som flyger åt helvete.
nu. Nu kommer den igång här. Jävla. Wow. Wow. Ja, det är flummig ride. Wow, jag är helt flummig. Ja, det är ride. Ride on. Oh, men det här är ganska mysig åktur. Faktiskt. Än så länge. Den är lite guppig och skön och det är vatten. Det känns som att Ponta har någon hyss på grund. Oj, ja, det är fin utsikt här. Ja. Oh nej, nu okej. Okay. Håll i er grabbar, nu kör vi. Det här är ju farligt eller? Jag tror det. Oh, fy fan. Jävla. Jävlar! Jävlar! Oh, vad i helvete! Va? Va? Nej, vad är det? Nej, det är inte, det är inte slut här ju. Det kommer en till nu. Ah, jag har mycket vatten i mina... Oh, vad... Nej, vad i helvete! Det är fan svämmar ju över det här. Ja, nu blir det i rumpan. Nu kommer det... Där har vi den. Jäklar, man fick ju en rejäl dusch där. Alltså, det var en konstig känsla i magen. Det var en organisk känsla i magen. Oh, blev ni helt blöta? Eller vart ni helt? Jo, Jonsson var. Ja, det var ju helt blött. Ja, det var ju en blött. Det var en blött åktur. Det var... Jag klarade mig helt. Ja. Jag satt fram och tankade. Ja, jäklar, du var helt blöt. Grabbar! Kolla vad jag hittade! Wow, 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 wow. Nej, nej. Det här är en massa sockervadd och lite pop har jag fixat. Sockervadd, det är ju... Ja, det är hela skafferiet. Fan vad gott! Gick ut med hastighet alltså. Ja. Får inte vara där inne. Du är helt sportslös. Jag tyckte i alla fall inte det var sånt där. Nu ska vi poppa till det. Nu kan man ju snacksa loss här. Det här ser jag länge sedan åt sådana här goda popcorn. Ja, man börjar lite med popcorn tänker jag. Hannibal-popcorn. Ja, det är ju barn. Det här är kulans favoritspel. Ja, men här kan man ju vinna svenska kort. Wheel of Destiny. Ja, just det. Men hur ska vi göra då? För hur många nummer får man spela på? Hur många plattor? Är det bara vi som spelar nu eller får Jonas vara med och spela? Nej, nu spelar vi alltså. Jag har ingen möjlighet att vinna. Det känns ingen bra. Jo, men om inte vi vinner något så vinner du. Ja, jag dubblar upp. Ja, ja, det är huset. Ja, det är ni mot huset. Ja, ja, okej. Ja, men då... Ja. Okej, men då är det här min då. Ja. Ja. Jag gillar ju lägre nummer generellt. Den här... Okej, du vill ha den här? Den här vill jag ha. Den här tror jag mycket på alltså. Och då nu är huset helt OP ju eller? Ja, huset. Ja, men vänta, får vi bara en varsin bricka? Ja, ja. Jag tror att det är regeln här, eller? Där stoppar vi nu. Kom igen nu, du vann. Kom igen nu, nu är det viktigt! Nu är det viktigt! Den är nära Jonssons bricka. Och det är huset som vinner! Nej, det var ju hur nära som helst! Du var ju för fan en millimeter ifrån min bricka. Okej, Jonas, du får ta två. Omvänt då. Men då är ni i huset plötsligt. Jag kör den här. Tar jag. Så tar jag... Den tar jag. Okej. Ja. Ja. Och där stoppar vi. Nu snurrar hjulet. Yes! Man vill! Nej! Hugga Sudello! Jag vann! Ja! Jag är stolt över det, mannen. Nice! Åh, vad vi lyckas. Vad vi lyckas. Åh, ja, det är nötter och... Ja. Jävlar, vilken sopa jag alltså. Ja. Varsågod. Men du... Jag har spelat. Ja, och så var det igen till huset. Han var gött. Oh, nej. Jag gillar inte attraktionen när det är sånt långt förspel innan själva. Det är därför jag inte gillar alltså, Fritt fall och sådär också. Nej. Åh gud. Gudars skymning. Åh gudars skymning. Åh nej. Åh Jesus anåd. Jesus anåd. Man blir ju religiös i sådana här sammanhang. Ja. Alltså, är det någon skräckattraktion? Nej, det är mer, vad säger man? Vikingar. Vikingar. Här har vi den. Vilken bred åter. Ja. Den här är ju superbred. Det är kompakt. Erik Odans kastrull där uppe också. Ride boys. Ja. Du måste dra ner. Dra ner nu så att du kan fly. Man känner sig rejält fast. Ja, det här är din favorit. Ja, när man känner sig, det är som att man är helt... är omfamnad av... Men det kanske är sån här av en anledning. Just det. Vänta, Jonsson, du får inte glömma att kläppa fast här. Varför hjälper inte han som filmar? Wow, nu får vi det golvet. Ja, nu är det här. Ja. Är ni redo, grabbar? Ja, då. Det här är... Jag hann direkt med det här. Oj. Nej, det här är inte bra alltså. Nej, det är inte det hur sjukt som helst alltså! Det är hur mycket förspel som helst! Du, man är ju rätt ner! Ja. Men det kommer nog pausa här. Tror ni den kommer pausa? Nej, jag vill inte. Eller kommer den kussa då? Nej, det är inte förspel! Nu kör vi, grabbar! Nu kör vi! Wow!
Wow, det blir marken! Det är förspel! Det är förspel! Nej! Åh nej! Det gick som... Ojsan, nu blev det ett litet avbrott här. Du, jag tänkte mest påminna om att gilla gärna det här videoklippet och prenumerera om du inte redan gör det. Så finns det en liten ringklocka du kan klicka på bredvid prenumerationsknappen också, så ser du varje gång vi laddar upp en ny video. Jag har förutsatt att du gillar det vi gör då, men om du gör det så får du gärna göra det. Ja, men då går vi tillbaka till videon då. Där är vi mål? Ja, jag gråter sönder. Man gråter sönder av sån här. Man har ju knappt tänka. Ska vi till 1923? Yes. Jonas ska bjuda på överraskningar. Och det är en restaurang, så jag antar att det är något med mat. Ja, det hoppas jag väldigt Han har varit mycket. Iväg ett tag nu. Och det här blir spännande att se vad han har att bjuda på. Jag vet inte om det är någon hemma. Oh, det ser lyxigt ut nu. Ja, det är verkligen. Jonas! Det är båda gott kan jag säga. Ja, och det ser ut som ett riktigt... Vad är mannen då? Ett seriöst kök här. Nej, det är så jävla. Välkomna, välkomna. Åh jäklar vad snygg du är. Tackar. Är ni hungriga? Ja, vi är fan dödshungriga. Får man välja vad man vill eller hur? Nej, jag väljer åt det. Det är en sån lätta beslut liksom. Ja. Så att ni behöver egentligen bara sätta er ner. Okej. Och njuta av showen. Ni kommer köra en burgare. Jag har hittat lite grejer för att göra en schysst burgare här. Ni kommer inkludera gammelknas i det här. Det är allt jag har att säga. Det låter gott. Ja, men det låter gott. Men ska vi bara slå oss ner eller? Ja, och då är vi då här. Vi är alltså 1923 heter den här restaurangen. Och de har ju ett väldigt fint kök. Och då det jag hittade här var preppade grejer. Men det blir en smash-burgare. Här har vi en gigantisk sån här. Det här ska man ju ha när man smashar burgare. Alltså ett, vad fan heter det? En platt. En tallrik. Stekhäll. En stekhäll, ja exakt. Det är det som gör lyxen. Så att jag ser väldigt mycket fram emot att få trycka ner de jävlarna med den här helt enkelt. Lite bacon, tomat, gurkan. Den är väldigt viktig på burgare. Jag tycker inte att man kan gå på burgarresa utan själva gurkan. Sallad. Det är brioche. Jag bakade de här precis innan vi kom hit. Jag kände på mig att det skulle finnas möjligheter att få användning för briochebröd. Yes. Då är det dags. Jag tänker, oh jäklar, vilket trevligt ljud här. Oh, kolla den där krispigheten. Så här ska det se ut. Det där kommer man långt på. Vem man än serverar det till så blir de glada. Mm, very nice. Brödet här också på stekhällen. Och när man ska köra lite här i bacon, ja, det är en bra kan man kan komma långt på det. Nu kan jag säga att jag vet till 50% vad jag faktiskt håller på med. Just det, bröden. Ja, kanske lite för länge. Om man tänker att man har en barbecue-smak, då vill man ju ha lite smoky. Så att när det är så här, det är faktiskt helt okej. Kanske undrar varför jag inte har smashat ännu, men det gör man ju i slutet. De är väldigt rökiga, Jonas. Nej, det ser gott ut. Ja, men jag har tänkt att det ska vara rökigt. Ja, det är ju tänkt. Nej, fortsätt. Det tillhör liksom en rökig burgare. Nu får vi zooma in här. För nu händer det. Så smashar vi ut den där rackan. Jävlar. Jag ska inte kunna andas. Kör vi salt, peppar. Åh, herregud. Det ser helt otroligt ut. Oj. Men helt. Det här är helt otroligt, ja. Perfekt. Vi tar peppar båda sidor och sen får vi inte glömma heller, vi kör dubbelost på de här. 5, 6, nu är det snart. Den där är redo för lansering. Kolla på den här rackaren. Är den inte gudomlig? Jag är väldigt imponerad. Jag är väldigt stolt över mig själv. Då har jag då en fantastisk barbecue-sås här. Så, där har vi dig. Barbecue här on top. Sista, absolut sista. Det blir gurkorna. Bacon. Just det, bacon. Så varsin liten ambitiös sån liten bäddad skiva så. Den absolut sista grejen här som jag höll på nästan att glömma, det är vad heter det, den här osten här. Gammelknas. Och den har jag hört väldigt mycket om. Det här går inte ens att köpa, den levereras bara till restauranger. Det vi kommer göra är att vi kommer knasa till det rejält. Och det här, du vet, när man får möjlighet då ska man inte hålla tillbaks.
Utan det ska ju vara rejält liksom. Vad söta ni är. Wow. Det här är tre olika burgare till mina herrar. Åh, jäklar vad snyggt. Det här ser riktigt vajert ut. Ni har lite olika burgare. Vi snackar en tryffel, en barbecue och en sriracha mayonnaise burger. Sriracha. Jag snackar lite spanska. Det är spanska influenser alltså, som jag har fått till här. En av de här rätterna som är fyllda som är gammelknas. Ja, det är en riven gammelknas. Ja, men jag hoppar in direkt alltså. Men jag kanske vill gå på gammelknas. Ja, men gör det. Det tycker jag att du gör. Det, det låter ju så jäkla spännande. Jag har ju snackat med parkchefen och gör det här tillräckligt bra så kanske du får en permanent burgare på menyn här. Nej, det är så också. Ja. Och det hade ju varit min dröm. Då hoppas jag att en gammelknas början. Men jag det doftar alldeles magnifikt. Var det gott? Ja. Eller var det äckligt? Jag förstår inte på den där. Nej, det var riktigt bra. Alltså. Ja. Oh, det var så knapert och gott. Knapert? Ja. Det var riktigt knapert. Baconen bara smälter i munnen. Vajert. Jag testade det. När du kunde betala. Oj. Åh, jäklar. Eller vilka smaker. Alltså grejen är att jag har ju smakat Jonas burgare förut. Mm. Och helt ärligt, det är någonting du är riktigt jävla king på. Men det var du vann ju över Filip Poon på... Jag har vunnit mot en kock. Det är det. Alltså det här var... Det var bland de godaste burgarna jag ätit. Fan vad duktig du är. Tack grabbar, kul att nu sitter ju kocken här framför så de kan inte säga något annat. Men nej, men jag hade kul i köket i alla fall. Och det känns som att vi fick till ändå bra burgare. Felix grabbar, här har vi ingången. Det ska ju vara den sjukaste grejen de har. Jag måste testa om jag ens får. Ja, det är tillräckligt långt. Dra ner där, ja. Nej, det gick inte. Oh, grön lampa. Fan! Ja, jag kan åka. Det är många varningsskyltar på den här. Jag är så här. Jag mår så här just nu, känner jag. Nej, av. Nej, grabbar, tyvärr, jag kan inte. Man får inte ha keps här. Kepsen har redan rikt för en gång. Men det var ju det snyggaste momentet, eller hur? Det är så jävla ikoniskt, det momentet. Nej, min keps! Jossos keps försvann! Ligger det här? Nej! Nej, men kan du förstå att det är helt tomt? Ja. Vanligtvis är det en massa folk som tar här. Det här är den populäraste attraktionen här på Liseberg. Vad jag har hört så är det upp till, det kan vara upp till 2 timmar kö. Jäklar! Det är en labyrint säkert. Ja, jag tror vi följer det rakt fram bara. Vad är det här? Är läskigt. Ja, lite urbex. Ja. Fattar ni hur lyxigt? Vi kommer ju kunna åka hur många gånger vi vill också. Wow, alltså fattar du hur stort, alltså hur lång kö det här är alltså. Nu kommer vi fram här till tåget. What? Det är inget tåg här. Va? Inget tåg. Va? Men här alltså, jag trodde ni skämtade. Nej. Ja, där står tåget. Du får nog ringa någon Jonas om vi ska få. Ja, vi måste, ja precis. Vi taggar Jonsson. Ja, jag är väldigt taggad. Men jag gillar inte att dra ut på smärtan så här länge. Nej, nu är det verkligen inte draget. Nu vill jag bara hoppa rätt in i kastrullen och ge mig ut på banorna. Jag har fått igång det. Jävlar. Nu fick jag ut tåget. Här har vi... Wow, det är fint. Jag hoppar över. In. Ja. Okej. Okay. Jag har inte deffat så mycket i år. Oh, det oj, det var ju jätteskönt för här. Bra. Nu har jag manövrerat upp en liten liten lösning här. Man vill inte tappa den här GoPro alltså när man åker. Nej, så att lite tejp löser det. Ja. Det ser ut som att du ser proffsigt ut. Du är verkligen committed till vlogging religion. Ja, det är vlogging religion. Nej, det är min egna religion. Ja. Det här var den största loopen tydligen. Ja, det är största loopen i världen. Okej, nu händer det. Nu är det någon som har satt igång. Wow. Nu kör vi. Jag är inte redo för det. Det kommer igång direkt här. Boys, jag är verkligen inte redo för det. Jag är verkligen inte redo för det här! Åh jävlar! Det är aldrig sen! Jag är helt rädd!
du, det här var ju... Den här har jag inte åkt förut. Jag kan inte åka den här förut. Alltså. Jävlar vad jag känner mig uppfriskad. Nu är man ju igång här. Det är helt sjukt när man blir boostad. Oh, igen alltså. Alltså det ekade över hela dalen. Men du fattar. När det är mörkt så här och man åker in, man ser knappt att man är på väg. Pontus, du måste åka nu också. Ja, ja. Jag vill åka en gång till, Jonas, en ja, gång till. Ja, vi är igång här. Alltså, vi har kört. Det här blir tredje varvet nu som vi funderar på att ta. Ja, man kände av början. Jag kände av det direkt alltså. Ja, alltså början ligger här uppe på mig nu. Men det är en sjuk grej för att jag känner att jag vet inte hur många åktur jag är i mig innan den flyger ut. Men det är jäkligt kul ändå alltså. Oh, fan, jag kan inte hålla i kameran. Jag åkte tre sådana där på rad. Det är en helt ny upplevelse nu i kroppen. Det känns som att allting är upp och ner. Jag har insett att anledningen till att man bara åker en gång, det är, bara, det är inte för att de försöker liksom limitera det. Det är bara för att det är din säkerhet att styra. Jonsson mår sämst. Ja. Men, alltså, det som händer när jag åkte den, det är att jag sitter så spänner mina skinkor. Alltså hela tiden. Och nu så är det som att mina skinkor har krampat fast i det läget. Alltså jag har skinkkrämpa. De är stenhårda. Ja. Alltså det var en maxad upplevelse alltså. Vad ska vi ta på nu då? Jag känner att vi måste nästan varva ner lite. Men det är så sjukt, alltså grejen att man, det är som att man får ett nytt perspektiv på hur stor den här parken faktiskt är. Alltså den är ju jäkligt stor alltså. Det är helt sjukt att vi får göra en sån här. Ja, alltså det här är så jävla... Ja, får vi ens det? Jag vet inte. Oh, här är det ju mysigt ju. Det här... In där, då. Kolla, här finns ju rutschkanor. Ja, det är sagoslottet det här. Ska vi åka bara en vanlig rutschkanetur? Ja, det är de är... varva ner. Ja. Jag kommer nu. Ja. Oh, nu hör man. Kan man åka huvudet först i den här? Var är du? Jag kommer här nu. Den kommer ut. Ja. Det var inte så. Nej, men det där tyckte jag om. Du åkte åt fel håll, tror jag. Gud, vad det är mysigt här. Det här, wow. Vilken känsla. Man har inte sett att det är så här fint. Jag bara, kan vi åka den här? Ja, den här ser ju skön ut. Ska jag se här om jag kan försöka få igång den här blomsterkarusellen. Här ska vi se. Här har vi kommandocentralen till själva. Jo, vänta här. Ljus. Ska vi se. Bra, Jonas! Där fick vi till det. Jag lyckades, grabbar. Det lyser här nu. Ja. Jag känner att jag fick. Vänta, ska vi se. Väldigt välkomna till karusellen. Idag ska vi få åka en fantastisk attraktion här. Med mig bakom micken, Jonas. Välkomna, grabbar. Wow. Oh, nice. Wow. Går den inte snabbare? Nej. Jo då, nu växar vi på. Lutar du tillbaka, älskling? Lutar du tillbaka? Alltså, jag lovar, sitter man i den här tillräckligt länge så blir man yr. Ja, men jag funderar på hur man blir minst yr. Oh, jag börjar dock redan bli snurrig. Ja, jag med. Ja, hörni, bara varmt i. Jag hade tänkt mig 20 varv. Nej, inte 20 varv. Nej, han kommer ju hämnas på oss. Nej. Jag hoppar av i farten om det är så. Alltså. Det är det, jag har varit utsatt för en liknande händelse förut och då fastnade jag faktiskt i en karusell. Ska ni bara låta mig snurra här? Kula! För nu tänker jag att jag ska faktiskt ge tillbaka och utsätta grabbarna för fler varv än vad de kanske vill i blomsterkarusellen. Jag ser hur glad du är. Ja, men jag njuter här bakom spakarna faktiskt. Det var man blev mer i det än vad man tror. Nej. Okej. Ja, välkomna ut. Du är maktgalen, ja. Nej, det är jag inte. Det kan, säg inte så. Jag bara... Jag har en liten överraskning till er. Nej, jag älskar överraskningar. Vad är det här? Ja då. Oh, wow. Allt här är gratis. Nej, är det sant? Oh, va? Allt här är gratis. Då kör vi. Nu jävlar kör vi. Ta bara mitt, för jag är riktigt alltså. Ja, där stod smultronklubba. Oh. Den här kollar ändå storleksmässigt på. Det är en av de största godisorterna. Alltså vi har i det här landet. Därför tänker jag fylla påsen här nu när jag har chansen. Oh, sådana här kastanjeblå.
Det känns bara som att man är pippi långsamt. Ja, verkligen. Ja, en sån här skillnad. Jo, en sån här vill jag sova med sen. Runt halsen. Det är askill, ja. Kolla, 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 vad kan här? Som bara softa. Ja, det är exakt. Ja, det kan du. Ska bara, ja, men jag, om jag kan så gör jag det. De här är ju faktiskt väldigt goda. Men ska du ha såhär 8 klubbor? Vad ska jag göra med dem? Ska jag köra en sån här handsfree istället? Ja, jag blir inspirerad nu när du går runt och visar hur man använder. Ja, den är helt giga här stor. Men god. Mm, jättegod. Du är så söt. Den var jättegod. Jag vad ska vi göra med spelhuset? Wow. Det är helt mörkt. Oh, jäkla. Såja, såja, nu snackar vi. Nu är vi igång. Nu kör vi! Nu är det game time. Ja, nu är det game time. Nu jävlar. Jag tror helt blå tunga ju. Fan. Och då känner man ju verkligen att jag kände det att i hjärtat, alltså det höll på som att jag skulle få hjärtinfarkt. Ja, men fan, ja. Det var ju. Gör du när jag står och lyssnar på vår podd och spelar lite. Vi har faktiskt en väldigt rolig nyhet också till er som gillar att lyssna och se på RMN. Vi har nämligen börjat med Patreon. Och där kommer man få tillgång till alla våra avsnitt helt reklamfria, både YouTube och podden. Och sen så kommer vi också spela in ännu mer innehåll från podden, så man har mer podd att lyssna på. Sen så kommer vi också ha en RMM Discord där man kan vara med och chatta, och vi har ett litet RMM community. Kolla här nere i beskrivningen om ni känner att det där, det är något som jag vill se och testa. Så ja, hoppas vi ses i Patreon-avsnittet. Okej, det vi kom fram till nu, det är att alltså, vi kommer köra typ så 10-15, eller vi kommer köra tills vi håller på att snear i den här Karlhallen. Mm. Och den som torskar, alltså overall, måste sova i Flume Ride, alltså där vi var förut. Och resten får sova här inne i spelhuset. Ja, ja, exakt. Mm. Så att torskan kommer att ha en jävla jobbig kväll liksom. Den får sova i en stock. Ja. Sova i attraktionen, alltså i en stock. Ja. Med sovsäck och så. Ja. Okej. Va? Ja. Nej. Igen. Ja! Jag fick 100! Nej, jag fick 100! Nej, alltså vad är det här? Alltså. Yes! Så ja, nu är jag tillbaka. Nej, vad dålig smäll. Där ska det vara stopp. Man vill upp till 800 i alla fall. Nej, jag träffade inte pucken. Ja, men då vann du mot mig. Ja. Om jag inte vinner över Jonas nu på att slå en slägga så kommer jag få sova i botten. Ja. Kom igen nu också, slägga den här jäveln. Ja. Jag missade den. Det var bara här. Det var bara med det här som jag tog på säcken. Åh oh, nej, åh oh, nej, åh oh, nej. Jag vill inte. Men nu ska fan till stocken nu. Alltså. Men ni ska ni bara spela spel eller annat? Nej, vi ska vara alltså. Fan vad skönt att jag blev kvar här i spelhus. Jag var så nära på att slinka ner i stocken. Måste jag gå nu? Nu ska vi natta. Nu ska vi natta Jonsson. Ja, nu får du välja ut en stock Jonsson som du tycker är. Nej, de här är helt blöta de här stocken. Det kan ju inte sova i faktiskt. Men är alla stockar blöta? Oj. Kom här bara. Nu kommer jag runt. Jag måste komma runt. Oh. Jag kommer ju aldrig klara det här. Jag har ju Rodriguez Salas med mig. Ska jag hålla i Rodriguez? Ta Rodriguez. Ja. Fan. Jag måste klä av mig lite. Du får ju ringa om det är något. Vi är ju i spelhuset och har det kul. Jag åker ju iväg. Vänta. Men jag kan inte komma allt för långt bort. Är den helt lös? Jag kommer ge allt. Jag är fan glad att jag inte fick förlora den här grejen. Nej, samma här. Titta, det ser jättemysigt ut. Wow. Ge Jonsson Salamander.
nu är det ljust här och jag kommer dra switchen sen så det blir helt mörkt. Och det kanske inte blir lite läskigt. Ja, ja, det är ju pumphög. Ja. Jag kan säga såhär Jonsson, att du är den läskiga här. Hade någon gått till dig och sitta här, jag blivit så jävla rädd. Ja. Fattar jag går förbi här, så ser jag att det är en salamander som ligger här. Det är en salamandeman som ligger i en av sockarna. Det är en läskig som tusan. Ni får svara om jag ringer. Ja, ring om det är något, så kan vi i alla fall pratas vid och se. Är det salamander? Är det Jossan? Hejdå. Nu har de ju dragit. Jag har ju Sallas med mig i alla fall. Det är jag och lille Sallas. Jag kommer aldrig våga. Jag kommer aldrig våga det här. Jag kommer inte kunna sova en blund. Det kommer sluta med. Jag ska nog ligga och kolla lite Netflix på mobilen. Jag håller på att kolla på den här serien om Jeffrey Dahmer. Det vet jag inte om det är. Om jag kommer våga göra just nu. Jag vill ha något snällare. Kanske kolla på Madicken. Var det bra? Ja. Önskar mig god lycka till. Då är det dags att sova då. Eller ja, inte kanske direkt. Men... Jo, Jonas. Men vi kan spela lite innan vi drar och lägger oss. Det ska bli gött att sova kan jag säga. För att vi har varit på hela dagen. Man blir trött av att springa runt och latcha med karuseller. Ja. Vi kör den här. Jag vill spela dans. Vi dansar av oss innan vi går längre. Ja, det gör vi. Är du redo eller? Ready to dance the fuck up. Yeah. Dance the fuck up. Dance the fuck up. Okej, okay, vi kan bara starta. Ja. Oh, jävlar! Perfect! Det här går verkligen all min sista energi åt den där dansen. Kan du släcka? Nu är vi helt färdigdansade där. Ska du sova naken eller? Jag sover alltid naken. I spelhus. Vänta, jag vill ligga vid dig, Jonas. Ja, vi ligger raklånga bara som två tomater. Nu vill jag bara att det släcks det här stället. Det var ändå, man ligger ju bra här tycker jag. Alltså, när man, jag är så... Nu jävlar. Fuck, vad skönt alltså. Godnatt. Nu är det godnatt. Sov så gott. Det är en massa läskiga ljud. Det är läskigt. Läskigt här i stocken. Nej. Kolla vem som kommer. Var det inget bra, Jonsson? Nej, grejen är så dåligt. Sluta. Sova där borta. Du ska ju sova en stock ju. Ja, men hörru, det höll på för fan. Jag höll på att kapsa. Alltså ärligt. Jag sov så mycket på... Du går inte att sova i mitten på den där båten. Jag såg så mycket på kanten så att det började, så höll på att rinna in vatten. Det var ett ärligt försök alltså. Ja, men ja, det var jävligt bra jobb. God morgon killen. Alltså det är fantastiskt att kunna sova på en arkadhall kan jag säga, men det är också inte så fantastiskt alltså. Nej. Jag har sovit som ett litet yngel. De här grabbarna, hörru, ni får vakna nu, jag... Nej. Jo. Kolla, Jonas och han har ju fan träffat guden i alla fall. Jag måste få sova lite. Vi har sovit tillräckligt. Wow, sun is shining boys. Bright light. Oh, jag är hungrig. Ja, man vill ha en Jonas smash nu. Ja, ska jag gå och smasha lite Jonsson? Ja, det var mycket skönt. Och jag tar ingen röst kvar efter natten på arkaden. För att jag skulle sova i här ute innan. Här är vi, kommer att hämta dig. Väck dig i stubben. Ska vi tacka och gå natt då till Kärs ögonfolket som har varit med. Ja, men tusen tack när ni har kollat. Det har varit, och tack till Liseberg som har fått, eller låtit oss göra det här. Det har varit helt magiskt. Och springa runt här som ett litet barn och ja, uppleva en dröm, en barndomsdröm. Och glöm nu inte att likea och subscriba och klicka på klockan ifall ni vill se mer av det här. Vilket ni vill. Så puss!